huset som är rakt ovanför bilen. Det är ett par stenar som faller ner där vid. Jag riktar vapnet däråt. Jag tror vi hjälpte fel personer innan, Jane. Jag tror det är här inne i kyrkan som det är någonting väldigt, väldigt fel. Ja, men alltså det är barn som skriker på hjälp där inne. Ja, men vi kan inte hålla på här med fönstret. Tut! Tut, tut! Hej och välkomna! Nu är vi kör ut live på Twitch här i alla fall. Men det kommer upp på YouTube efteråt här nu. Jag tänkte vi presenterar oss själva. Jag, Daniel Ros. Med mig så har vi hedervärda Dirtman som spelas av ingen vidare än Frank Isaksson. Hej hej. Och nedanför mig så har vi Drew spelad av Patrik Bengtsson. Och till höger honom en ny karaktär. Eller Drew är också ny för er tittare som följer live. Jane spelad av Theresia Junesten. Hej Theresia, hej Patrik och hej Frank. Då är vi inne på 6:e sessionen och det är uppställt så här. Vi är lite färre spelare idag. Se om vi kan få upp lite senare här så vi kan ta... Jag tänker att vi har Triggerman i kanontornet om inget annat sägs liksom. Så här ser scenen ut. Vi har rest lite, jag kan ta upp reskartan här, aktivera den. Så här. Ni har ju färdats en bit, jag kan ta en liten snabb recap. Från start som ni märkt ut här i start så kan Theresia få en liten tillbakablick också. Ja. Ska jag börja absolut första då? Ja, det är bättre när spelare berättar kanske. Ja, vi började ju i smeten här. Tog oss ifrån strider, hade varit väldigt hårda och hade vi tappat våra respektive trupper. Det var väl bara jag och Trigger Henry som var från början tror jag. Tog oss upp här till den här vägen där det blev en eldstrid med ett par ryssar som hade kidnappat en herre. En skummis som var du då, Drew. Japp. Med lite hemlig bakgrund. Du har fortfarande inte riktigt delat med dig vad du har för bakgrund och vad du har för kompetenser. Utan du passar väl med lite sådär. Ja, det hände så mycket hela tiden. Alltså, vi får aldrig en lugn stund. Ni har ju aldrig lugnat ner er heller riktigt. Han har blivit en del i gruppen ändå. Han har lite know-how. Ja, vi är så tvungna att hålla ihop alla som pratar engelska så vi kör på liksom. Sen drog vi upp norrut för vi hade väl en plan om att nu zoomar jag ut på min. Vi försökte dra oss mot, vi är runt Eskilstuna Köpingstrakten nu. Och vi har väl en tanke. Ja, ni hoppade över det här i mitten här. Vi har ju en underrättelsekarta som visar att vi hade väldigt mycket allierade bortåt Karlstad och Filipstad. Det ligger rätt långt bort. Så vi skulle väl ta oss den vägen. Men vi stötte på arga civila och massa radioaktiva kratrar. Så vi har farit lite fram och tillbaka. Har vi gjort. Nu har vi åkt förbi Köping. Undvikit lite ryska patruller. Vi har åkt norrut. Nu är jag ända här uppe. Ja, precis. Hittade en grotta med skumt rörelse. Men vi hade ingen belysning så vågade inte. Vi var fega. Och gruva, poängtera. En gruva, ja förlåt. Och plundrade något litet bilvrak. Och sen övernattade vi en camping där jag tog ett väldigt tvivelaktigt beslut om att skicka iväg en smittad civilperson som bad om mat åt Fanders genom att skjuta mot honom. Därefter så har vi dragit upp och här har vi inget spår men vi drog upp då med den här bilen. Och någonstans här har jag för mig att det blev en eldstrid för vi hörde det här ifrån campingen. Och när vi hade avklarat de här tjommarna, det var väl 2 civilare va? Visst var det svenskar som sköt på oss? Mm. Det är precis samma ruta som campingen är det. Eftersom det är en mil varje ruta. Jag sköt på dig Drew utan att genom varning så vi tyckte nog att vi var snälla när vi lät dem komma undan med bara att bli strippade på
vapen och det mest kära. Jag kommer inte riktigt ihåg vad vi snodde av dem. Där tassade fram någon ur skogen, en skummis, ytterligare en skummis. En brittisk jänta som faktiskt healade dig, Drew, ganska bra. Så du mådde nästan ja. Ja. Just det, vi hittade en hund också precis innan. Vi fick en kompis nere vid campingen, tror jag. En hund som kom och tog följe med oss, som vi slösade massa mat på. Vår surt förvärvade mat. Därefter, när vi hade hittat den här sjukvårderskan, så drog vi vidare västerut, eftersom vi skulle mot Filipstad och Karlstad då, eller Munkfors, eller att vi ska. Alltså det är ju någonstans här vi letar efter trupper. Insåg att vi fastnade i de här floderna, eller de här åarna, och tog oss norrut för att kunna ta oss förbi dem. Då kom vi till en liten by som vi inte vet vad den heter. Så drog vi upp till den här byn där det fanns en kyrka med en befolkning. Anledningen till att vi sökte oss dit var egentligen för att hitta ett garage. Så att vi tog oss dit till något som vi tyckte såg ut som en stor byggnad. Det visade sig vara något bibliotek, tror jag, som var belamrat med folk som sköt varningsskott mot oss. Och det accepterade inte våran kompis Trigger Henry. Varav han fick, hans namn blev cementerat. Utan han brappade på dem och det blev fullskalig eldstrid. Vi övermannade dem och drev dem på flykten. En dog väl. Och de här i byn som hade försökt att alliera sig med oss lite försiktigt innan blev väldigt glada att vi hade drivit dem på flykten. Men nu har vi lite dubbla tankar om huruvida de är goda eller onda. Det kanske var så att vi drev fel fraktion på flykten. Ja, du hörde väl en grej där, Jane också? Ja, Jane och Drew håller väl på och försöker att försöka få reda på vad som sker där inne. För vi såg lite mystiska figurer, lite mystiska tecken. Och när vi slutade sist så hade nog jag och Trigger Henry barrikaderat oss vid bilen ifall skiten brakar loss. Jag har ju någon teori om att det är kannibaler där inne. Jane och Drew smyger nu runt kyrkan och är misstänksamma, tror jag. Slå på plankorna. Har du oss, Tere? Jag gillade här och råkade omedvetet komma åt volymknappen. Jag insåg det. Ja, vad bra. Men nu kan du veta. Jag tänkte, jag får men ni kom fram till en smeknamn åt Jane förra gången. Ska vi ändra den direkt, eller? Wine, tror jag det var. Eller vad blev det? Det beror på vad ni vill kalla henne för. Ja, Winer har vi i bilen börjat kalla henne för. Blir det? Eller Stackars Jane. Vill ni hitta något roligare, eller? Hon har inte gjort något annat än att gnällt hittills. Man kan byta smeknamn efterhand ifall... Jag har ju läkt jättebra. Ja. Okej. Jag var ett superbra medic. Mm. Men du får väl komma upp med något bättre. Hittills har Winer fastnat. Jag kommer tolka det som det är. Det finns ju det där svenska fikabrödet, Winerbread. Lite delikatess. Och, nej, men det verkar helt okej. Det var nog ett tag sedan det fanns någon Winerbread här. Jag vet inte hur många bagerier som öppnar. Det är lite svårt att göra. De måste ha ett bageri här med tanke på att de bjöd oss på massa bröd. Ja, just det. Ja. Annars verkar du Jane vara intresserad av alkohol, så... Mm. Ja, det var väl en dubbelgrej där, va? Vi hade väl någon grej att hon ville ha vin eller ville ha dricka, och det var då vi skrattade om det här Winer. Lite ost till också kanske. Ja. Men det är så scenen... Det är så scenen ser ut. Solen har gått ner. Det börjar bli mörkare. Och det är en som håller på att reparera på bilen här, va? Om jag kommer ihåg rätt. Det är 2 civila här ute och ni är då, sen är kyrkan reglerad, eller reglad inifrån. Reglerad. Och det är väl det han till vänster börjar vacka allt mer och mer, gunga fram och tillbaks och börjar muttra.
Och Drew och Jane har börjat smyga runt och börjat försöka bända upp plankor från sidan på kyrkans fönster där. Drurtman har väl inte hört så mycket av det, utan det är Drew och Weiner då. Som är de som märkte här att kyrkan är reglerad uttaget och hört ljud inifrån. Ni två håller fortfarande på med bilen. Jag får väl sätta Henry lite i passivt läge. Så Henry satt ju i kanontornet och jag sitter ju vid ratten med jag trodde vi hade bilen på för att vi skulle kunna sticka om det brakar loss. Men då backar vi på det och har avstängd bil då. Men vi har ju flyttat den från bensin. Vet inte om de andra skrek ut någonting till er, för att ni andra hörde ju inte det från kyrkan. Ja, vi snackade ihop oss precis innan. Men då så. Innan de smög iväg. Så då har ni snackat ihop er. Ja. Bra. Gott. Vad gör ni? Jane, ser du någonting? Nej, men jag får stå på dina axlar för det är så höga fönster. Och så ska jag se om jag kan hitta en glipa. Okej. Upp. Nej. Oj, ursäkta. Jag måste stabba lite på huvudet. Oj. Vänta lite. Ta lite mer. Knuffa upp mig. Kan du stå på tå? Okej, vänta. Här. Hittar jag någon glipa? Nej, det är väldigt tätt det här. Det är flera lager av det om du försöker få något hål eller bända upp där. Ja, men du har inte riktigt verktyg för att göra det. Eller jag har inte kanske just nu med mig, men jag har verktyg. Okej, ja. Vi behöver en kofot eller en hammare. Hammare kan vi ta. Jag har ingenting på mig. Jag har kniv. Ja, men jag har i ryggsäcken. Som borde vara i bilen. Kom ner då. Ja, hoppa ner. Kan du springa till bilen och hämta min ryggsäck? Eller bara hämta en hammare ur min ryggsäck? Jag går bort så att de inte misstänker något. Jag öppnar upp det här då, så att ni kan röra på er. Du skickar om dem. Alltid jag. Det är ingen skada. Det har jag sett till. Den här civilisten som inte håller på med bilen här. Är det han vid motorhuven eller han nedanför? Ja, han nedanför, precis. Ja. Det börjar bli allt tydligare, hans muttrande, så han gungar mer och mer fram och tillbaks. Jag ser dem gå, men det kommer aldrig. Det är alltid på väg. Det kommer aldrig tillbaks. Han slår sig på huvudet. Förstår. Jag ser dem gå. För han är svensk, va? Han pratar på engelska. Jaha, oj. Jag ser dem gå, men de kommer aldrig tillbaks. De är alltid på väg. De kommer aldrig tillbaks. Ja, jag tittar lite på honom, men sen poppar jag in och försöker hitta Janes väska. Jag försöker få ögonkontakt med Drew och bara liksom visa en skeptisk blick liksom. Som att han är koko. Ja. Weiner, du börjar höra bultarna innanför kyrkan. Det är något som bultar på väggarna. Alltså på vilket sätt? Typ som att någon försöker paniskt ta sig ut? Eller typ, någon som slår på väggarna. Bara någon crazy person ungefär? Ja. Eller nej, du är på utsidan. Ja, du är på utsidan. Precis. Ja, men det är jag som slår in. Drew möter ju Dirtmans blick och det är liksom, jag verkar tycka samma sak. Jag kontrollerar säkringen på mitt automatgevär sådär. Jag avsäkrar inte, men jag kontrollerar så att jag alltid under kontroll liksom. Rafsa åt mig Janes väska och... Han som gungar, han blir helt... fryser till och tittar upp, så är det väldigt konstlat, kraftigt leende bara. Helt förvridet ansikte mot er. Har du lyckats laga den? Nej, han som håller på att gunga nedanför.
Han som höll på att laga, han är borta. Han är normal. Jaha, oj. Hur är det med dig? Han bara tittar mot er och skrattar. Är det något vi har missat? Hallå där? Vad skrattar du åt? Det är något som rör sig innanför hans ytterkläder. Jag startar bilen. Du börjar höra barnskrik från kyrkan där. Det hör nog ni alla. Jag gasar på bilen lite så att Jane, eller jag menar Wilder, ska höra. Jag går och hämtar Jane. Det verkar vara rop på hjälp från barn där inne i kyrkan. Jane? Jag skriker där inne, hör du det? Ja, jag hör det. Alltså, och de verkar helt skogstokiga här. Alltså... Ja, de fan ropar på hjälp där inne. Jag börjar gräva runt. Jag vill ha ett spana. Från er alla, va? Okej. Jane, jag tror det är för sent för hammaren. Jag tror att vi får bara ta oss in. Det är aldrig för sent för en hammare. Vi får se vilken som slår vad här. Jag slog en 6 och en pang. Okay. Ja, det borde egentligen ha minus för att det är så mörkt. Men ja, ni får köra på det. Joe ser rätt tydligt. Det är någon... Den är gestalter i skogen som springer där längre bort. Mellan träden. Upp till höger. Jane, det är folk här ute i skogen. Alltså, vi måste... Dirtman. Du hör och vänder dem snabbt. Det här huset som är rakt ovanför bilen. Det är ett par stenar som faller ner där vid. Jag riktar vapnet däråt. Jag tror vi hjälpte fel personer innan, Jane. Jag tror det är här inne i kyrkan som det är någonting väldigt, väldigt fel. Ja, men alltså det är barn som skriker på hjälp där inne. Ja, men vi kan inte hålla på här med fönstret. Vi... Tut! Men ska han dra? Är bilen lagad? Det tror jag inte än, men snabbt, vi måste in någon annanstans. Vi får ta en till med då. bröd som han civilisten hade tappar ut den. Det faller ut bröd på marken här. De här bröden ni tog. Vi får fan gå till en till. Vi måste kolla vad Dirtman vill. Kom en gång. Titta mot bilen. Den är överfallen. Bilen? Nej, den är inte överfallen. Bilen står på och jag har rusat motorn för att ni ska ta notis. Jag tutar och pekar mot huset här uppe i nordväst här. Jag pekar mot kyrkogården. Det är folk där borta. Det är barn skriker på hjälp in i kyrkan. Ta er in då. Jag håller koll på han som är precis vid bilen och skrattar också så att han inte ställer till med några hyss. Mekaniken, jag går ur bilen och kollar om mekaniken har liksom krypt in under bilen. Sådär dumt. Han börjar rota sig innanför rocken, han som står och så här stirrar upp med så här kraftigt uppspärrade ögon mot er. Samtidigt som han rör armen innanför sin rocken på sig. Hallå där, är du terrorist? Macka! Jag riktar vapnet mot honom. M6 är det. Sista varningen. Backa! Han håller på att rota där. Jag skjuter vid fötterna på honom. Joe, sparka upp dörren!
It's hero time. Jag tror dörren är öppen, Jane. Är dörren till kyrkan, är den öppen? Eller går det att öppna den? Den är yttermaket där öppet. Ja. Okej, då öppnar jag den för Jane. Storma in. Eftersom jag vet att den är tom och det är låst på andra dörren. Jag vill se heroisk ut. Får jag bara fråga, hur reagerar han när jag skjuter? Det här bara håller på att fortsätta. Han är helt opåverkad av det jag gjort. Ja, jag tittar där åt det är hur skumt som helst. Det är din tur att storma nästa. Vi får gå in här. Ja, vi går in. Och sen så är det då en dörr in till själva kyrkan. Ja, det är typ så långt ni står nu så kommer ni in i så här för kammaren här innan salen är stängd där. Om man känner på den, alltså går det att liksom med en välinriktad sparka upp den eller känns den väldigt hård? Det får du känna om du sparkar. Ja, men jag tänkte om man puttar lite, liksom känner lite sådär i handtaget att nej men fan, det här är ekvirke eller någonting. Jag försöker nog använda axeln. Det bara blir mer panikaktiga barnskrik där inifrån. Så här, och ett par barn bara gurglar lite så här. Nu rammar vi den. Ja, nu rammar vi. 1, 2, 3. Jag sparkar in den. Slå. Vi slår närstrid. Ja, det... Ja. Vem var det som slog dubbelbotch? Ja, inte jag. Du kanske vill pressa det? Jag vill pressa den. Nej, det går inte att pressa. De symbolerna, det är därför det inte syns att pressa på den. Aha, okej. Så att du stukar foten där. Gör du ju helt garanterat. Nej, du måste fortsätta själv, Drew! Nej, men vänta lite här. Failing forward säger de. Vad trillar hon in? Du fastnar i foten, gör du. Du får upp den lite, men du fastnar in med foten och spjälkar in den lite. Det är lite halvöppet, lite på glänt. Det är lite brutet där regeln. De tar min fot! Nej, vi slår in dörren. De tar den! De tar loss mig! Jag försöker slå in dörren istället så att den öppnas upp helt. Ja, du hjälper till där. Du fick en lyckad ändå. Ja. Men gör ett slag till så du får upp det helt och hållet. Ja, men det är lugnt. Du får upp det sista. Det är rätt mörkt här inne. Det är mest stearinljus och så som är tänt här. Och det möts av en rätt grotesk scen. Huvudet börjar bulta lite på. Ni får huvudvärk när ni ser det. Och ni som tittar in får direkt en stress. Bara synen som slår er. Det är villevalla med grejer. Det var inte alls så som det ser ut från början. Det ligger lik här på golvet och det flyter blod. Och det är ett par personer eller vad det nu är som hukar över dem som tittar upp mot er. Och de bara öppnar upp ansiktet eller munnen och de verkar ha slipade tänder och det rinner blod över hela ansiktet på dem. De reser på sig och det börjar springa mot er. Skjuter med väntar ni tills han kommer fram eller? Du skjuter. Ja, det här konstiga vad det nu är. Alltså, hur såg de ut i ansiktet? Jag missade lite. Det dränkte med blod typ hela ansiktet och så har de slipade tänder när man öppnar upp. Det är så här gap som skriker medan de tittar upp och börjar springa mot er. Alltså, de ser rätt aggressiva ut antar jag. Ja, det tolkar du som. Ja, nej då... Fråga. Men man kan inte se barnen eller kan man höra någon riktning? Att de är åt höger eller åt vänster? Man vill inte skjuta åt den riktningen. Det verkar ligga döda på marken, barnen. Det är väl ett som fortfarande skriker som en är böjd över. Nej, fan, peppra loss.
oss, inte på... Jag vill göra riktad skott mot den som böjer sig över ungen då. Dirtman, under tiden som det här händer och man hör att dörren slås upp där, så den här personen med säcken med bröd, han från innanför västen sliter upp en kniv och börjar springa mot dig han också. Pang! Är det han söder om eller? Ja. Jag tvekar inte. Behöver nog göra någon... Ta och markera de här. Jag har ju redan varningsskottat honom, så jag känner att det är ingen tvekan alls. Så, då markerar vi alla de här. Gör en strid. Jag rullar initiativ för alla. Så där. Vem är först där? Start. Det är ju Trigger Henry som vanligt. Nej, civilen. Nej, det är civilen här. Han ska gå mot dig. Knivmannen. Så rullar jag för honom här först då. Han börjar springa fram mot dig och börjar vifta. Men du lyckas knuffa undan honom. Henry är näst på tur. Henry är väl lite paralyserad så att han gör inte så mycket. De här börjar springa då. De når ju fram här. Eller de tittade upp först och började springa. När ni kommer in... Det är en som kommer fram innan dig. Du får hans agera. Se om jag slår för honom här. Kom det inte upp något slag? Men det gör inget. Nej, det var ingen lycka där heller. Han klöser och biter efter dig. Jag har den effekten. Du ser lite förvånad över att du var inte riktigt beredd på det beteendet. Nej. Joe. Ja, jag skjuter ju den här personen då. Jag vill ha -1 på det här slaget för att det är mörkt där. Vad sa du, -1? Yes. När du trycker på attackera sen. Jag får +1 för att det är en revolver. Så +-0 då. Har du en specialitet för det eller? Ja, sidearms +1. Ja, precis. Men det är gott. Du skjuter bara ett skott. Okej. Du träffar i bålen. Nej, men han faller ner. Och sen så är det next på tur. Så det är Hamvin. Men Dirtman. Det är du. Yes, jag skjuter då. Kan du inte öka hela hastigheten? Skit i det. Vi kör. Ja, det blir en träff. Precis. I armarna. Precis, då släpper han automatiskt kniven i alla fall på grund av att du träffar honom i armen. Då tar vi nästa civilist som också springer fram. Och chans att attackera. Rulla henne också. Nej. Det blir mer viftanden. Ni motar tillbaks attackerna där inne i kyrkan. Sen är det Jane. Var det mig hon attackerade? Nej, det var väl Drew som var närmast. Ja. Okej, jag var ju en M16. Kan jag skjuta 2? Ja, det kan du göra. Då vill jag skjuta 2. Okej. Ja, men jag testar. 2. Når till 2 stycken och det blir ingen... Det blir en träff, men då blir det bara en person. Väljer du pressa slaget nu så har du chans att träffa fler. För då kan du få träffa på de här ammunitionsträningen. Ja, vi testar väl då. Pressa. Ja, då blir det en. Då kan du dela upp det på 2. Så att du träffar båda 2 som är kvar. Ja. Yes. Och det här var extra träff, skada, stress. Då tar du en skada på vapnet där du sänker pålitligheten på vapnet. Men du träffar det står att du träffade i bål. Jag kan säga att du träffar båda 2 i bålen där. Jag säckar ihop båda 2 i alla fall. De börjar skrika här i kyrkan. De vuxna som ligger ner på marken börjar skrika mer förtvivlat också.
Och det bara dunkar ner i huvudet på er. Så weird. Du är fett där ute. Du bara hör viskningar runt omkring dig. Hör jag det? Ja, slå en spana. Men det var ett barn som låg här inne i kyrkan också, va? Ja, det ligger barn där. Jag vet som levde. Jag ska ta det barnet som blev och sen rusa ut. Det bara tjuta allt mer det barnet som ligger ner kvar där nere. Det förstärks och det bara ekar kyrkan här inne i kyrkan. Det som det bara ökar ljudvolymen av det hela så att det bara är ont i öronen på er. Här ute så har det blivit helt becksvart också för dig, Dirtman. Men lyktorna ger Ja, lyktorna ger ljus fortfarande. Vad fick du förslag på? En explosion, vad blir det? Ja, det blir inget. Ingen lyckat. Du hör någonting runt omkring dig bara, men du kan inte placera vad det är någonstans. Men jag hör saker runt omkring, ja men då pressar jag då. Skönt. Vad får jag för skada av det? Då tar du en skada. Du ser från den ruinen där borta och så det står en person där. Mörkret. Det är inte riktat jeepen ditåt, eller Humveen. Så du ser bara någon svart silhuett. För dig så börjar ljudet dämpas allt mer ute. Det är som det börjar gå till, det börjar tjuta och det börjar kännas som att det är så lock för öronen och det blir grumligt allting. Som nästan paniksituation. Kom tillbaka till bilen nu. Det är en kemattack. Vi måste härifrån. Jag tar på mig gasmasken. Ja, det är ju dåligt. Men de vuxna som ligger på kyrkogolvet och skriker, har de såna här vässare hörtänder? Ja. Men ungen har inte det i alla fall. Nej. Nej, okej. Då nöjer vi oss bara med ungen. Go, go, go! Jag täcker! Jag tittade och öppnade upp munnen på det och tittar efter ordentligt och undersöker. Nej, jag tänker inte... Nej. Jag kan ta barnet och rusa ut. Det protesterar och spjärnar emot och börjar springa iväg från er. Det bara skriker och är i panik. Ta på er skyddsmaskerna! Vad springer den in mot kyrkan igen? Ja. Ta på er skyddsmaskerna, era jävla maskottar! Men jag har ju inte den här! Kom igen, vi får dra! Vi får dra. Jag tar på mig min mask. Ja, ni har Dirtman. Det är ju inte så jättelångt bort som han står där. Nej, precis. Lån tålighet allihop som är här. Henry faller ihop i tornet. Oj. Inga mods. Ingen mods. Se vad ni får. Vem var det som inte fick en lyckad? Det går inte att pressa det här slaget. Det går inte att pressa det här slaget. Vem var det som inte fick lyckad? Det var jag. Det var du. Du tappar balansen och faller omkull. Det bara snurrar runt omkring dig. Hela världen bara liksom gungar. Nej, nu drar vi. Med kungen. Ja. Du Springer börjar må tillbaka. illa. Fan vad ont gör min fot! Ropar jag när jag springer. Jag försöker ta mig in i förarsätet och köra in till där borta. In! Skynda dig! Men du får lirka ut där då. Jag haltar ut. Ni har en massa panikslag där, eller skrik där inne från vuxna. Det verkar inte vara något liv där inne, men det är allt fler röster hör ni inne på kyrkan. Vi måste härifrån, vi håller på att få en psykos. In i Humveen! Kom igen in! Jag hoppar in! De här bröden, kan ni slå? Jag vill ha ett spanarslag på en allihop.
på vägen ut här. Plus minus noll? Eller minus för böcker? Inte minus. Jag vill bara att spana. De här bröden som ligger utspillda på marken här, det kryper ut maskar ur dem, alla bröden. Det ser ut som likmaskar. Fy fan, vad är det där för någonting? Fy fan, det ser jävla ont. Aj! Jag hoppar in. När alla är inne så börjar jag köra. Fy fan, vad är ju spyan här också. Spyan också. Jag backar ner, alltså om man tänker sig att jag backar ner så här, så att bakänden av bilen är här nere, så att jag får ljus upp till det här huset där det har rört sig saker. Så att lyktorna. Ja, jag förstår. Fasen är det som... är det gasen? Jag såg du, det var maskar ur de där liken. Typ ruttnar eller någonting. Vad äckligt var. Men då vill jag ha ett slag här. Det är, du får -2 på att köra den som kör bilen. Men först vill jag veta om jag ser någonting när jag riktade lyktorna. Slå ett spana. Slå ett spana. Ser ni någonting inne i huset där? Vi rullar allihopa. Ja, det kan ni göra. Ni får ingen minus eftersom det är på... Ja, det står en kvinna där. Hon verkar inte ha några kläder på sig. Okej. Kör! Ja, du säger inte vad du säger. Nej, men då kör jag. De är påverkade allihopa. Ja, Frank springer själv. jag får inte access till bilen jag kör. Ja, det måste de fixa nästa utgåva. Sen kommer Kära Härenstam med här också. Och jag lyckas få en karaktär som precis ser ut som spelskaparen själv här. Vad bra. Men vad slog ni då på bilen? Fordonslaget. Vi slog, menar du? Eller vad sa du? Ja. -2. Vill jag ha ett sånt slag? Köra fordon. Fordon, va? -2, herregud. Det är nu inte vill slå sådär. Vi vill inte slå så, va? Nej, men jag får väl pressa då. Nej. Är det skada? Ja, då blir det skada på bilen rakt av, va? Just det. Krockar med ett hus. Men den vi räknade ju upp det. Den har ju fått rätt mycket skada här. Och den har inte blivit reparerad. Jo. Nej, det har inte hunnit bli reparerad. Eller vad säger jag? Trigger Henry reparerar ju. Nej, det tar ett skift att reparera. Gör någonting åt det. Men den hamnar ju faktiskt på 0. Så den blir okörbar här nu. Nej, men innan dess så ska vi slå vad som händer med eftersom ni misslyckas med köraslaget också. Driving mishaps. Kan stå det öppet. Ja, hjulen. Ni får punka på hjulen också, precis. Vi kommer inte vidare alltså. Ja, man kan använda fötterna i det här systemet. Hur känns det när vi har tagit oss iväg några 100 meter? Ni är lite vimmelkantiga, men har man... Ni är väl rätt uppumpade ändå. Vad sa du? Känns det som att det släpper? Jag tänker de här som var här nere i... Ja, de var ju biblioteket låg längre ifrån faktiskt. Det kanske fanns en anledning att de var en bit bort liksom. Verkar huvudvärken minska när vi kommer undan lite? Nej, men ljudet är för alla nu rätt mufflat. Det är som
det är dämpat allt runt omkring er, som ni känner lite distanserade av det som händer. Dirtman, i huset där nere, i ruinen, det var en naken kvinna där. Va? Ja. Är det du tänker på vid sådana här tillfällen? Det var en... Bilen kör väl av lite, ni får punka. Men det är ju hallucinationer. Vi har blivit gasade. Vi måste ta skydd. Har alla på sig masker nu? Jag har ingen. Men du har ju din dräkt. Hazmat. Ja, men vi hjälper dig att tejpa på den då. Vi tar oss upp i skydd där. Vi ger oss ut lite utanför den här kartan om det är okej. Är det någon skog eller någonting där i närheten? Ja, det är skog precis utanför bilen, precis. I krönet här så säger vi att det är skog. Då tar vi oss upp här. Ja, vi springer i mörkret där. Ja, men det är symboliskt bra. Ni springer i mörkret där. Ni känner liksom det blir allt mörkare för er. Nycklar, det är svårare att ta ut. Så det släcker ljuset där då. Så att det blir helt mörker du springer. Och det är svårt, vi springer in i det ett tät skog här så att ni börjar famla er fram lite och ramlar er fram. Jag tänker att vi bara springer typ ett 50-100-tal meter sådär bara för att liksom komma undan. Liksom, ja, det är rätt långt för det här. Det blir svårt att springa ens det, men ja. Ni känner också samtidigt att synfältet krymper lite för er så här. Det blir svårare att se. Ni förlorar periferiseendet helt och hållet egentligen. Bruce, jag har så ont. Jag har så ont. Jag hjälper dig. Kom här. Jag blir ha ett tålighetsslag från allihop här nu. Hur skyddar vi oss mot gasen? Hur beter sig hunden? Ja, hunden är med. Ja, den följer efter er och verkar lite orolig. Jag låter den gå först och liksom nosa sig fram genom skogen liksom. Ja. Så att vi inte ramlar ut från ett stup eller något dumt. Lyckades alla? Nej, Dirtman har inte slagit. Vad är det som slår? Tålighet. Ja, det är lugnt. Ni håller tillbaks. Ni börjar känna eldemoner på väg att spy, men ni håller tillbaks. 50 meter, det är 5 rutor då, mer eller mindre, om man chansar på det. Ja, ni börjar komma till gränsen där. Ni har ju förlorat byn är utom synhåll, så jag kan lika gärna flytta er bort ifrån den här kartan då. Jag behöver medic. Jane, det är du som är medicen. Vem är det som kör egentligen? Eller ja, den här kanske är bättre. Sitter det en stuppe? Kan jag sätta mig på det? Nej. Låt mig titta på den där foten. Jane, det är du som är utbildad. Alltså, hur skyddar vi oss från den här gasen bättre? Jag slår upp mitt arkiv i hjärnan och hör med SL. Under tiden så försöker jag vårda hennes fot och ber Jane, Weiner, sluta whina nu och instruera mig hur jag ska fixa din fot på bästa sätt. Jag har skill i vård, grundläggande så skill, men jag behöver ha en hjälptärning. Ja, du får ta det här bandaget och så måste du linda den hårt och stöttande här och där och här och där. Aj, vänta lite, aj! Fan, det är ju så jävla ont. Har du bandage eller? Ja, hon har ju hur mycket bandage som helst. Hon har hela ryggsäcken full med olika first aid kits. Får jag 2 mod-tärningar då? Jag har ju bett henne instruera mig, så jag vill ha en tärning för det. Och så, ja, precis. Får jag ju... Själva kittet står det väl att det ger en bonus. Jag vet inte vad det är för bonus. Det står på prylen. Gives plus ett modifier to medical rolls. Precis. Då får ni plus 2 tärningar då. Då kör jag. Antal pressar. Ja, det får jag väl göra sen. Ja, men en lyckad. Mm. Ja, du är inte skadad längre så. Men det är sent och ni är ändå chockade och mitt ute i skogen utan ni har sprungit från en hel del packning ni har i bilen.
Ja, det fanns en anledning till att vi inte vill lubba för långt ifrån byn liksom. Så där, nu är din fot bättre. Hur känns det? Kan du stödja på den? Det gör ju lite ont sådär, men det är jävligt bra. Det var bra bandagerat alltså. Fast det hade du sagt innan du blev skadad med om jag hade frågat. Whiner. Hur mår ni? Jag mår verkligen skit om det här. Ni får göra till tålighetsslag. Alltså jag mår verkligen jättedåligt. Alltså jag tror inte ni förstår hur dåligt jag mår. Jag tror att vi måste ta oss lite längre härifrån, för det verkar som att det släpper inte liksom. Ska vi vandra uppåt? Frank eller Dartman också. Ja, jag försöker hitta formulär. Ja. Ja, det är fortfarande bultande huvudvärken och liksom det blir allt mer och mer distanserat, men ni lyckas hålla er på benen fortfarande och ni blir halvt vingliga här i skogen. Men påverkan verkar inte släppa liksom. Det känns som att vi fortfarande utsätts för någonting, eller känns det som att det börjar... Ja, ni känner väldigt påverkade av någonting, ja. Och jo, men det känns som att vi fortfarande får en påverkan, eller är vi påverkade i två olika saker? Ja, det är ni svårt att tolka vilket som. Ja, men då tar vi oss... Ni har en påverkan på kroppen, har ni i alla fall. Vi tar oss nordväst. Tänka lite inom min expertis. Vad kan vi vara påverkade av? Ja, du kan slå vård, kan du göra. Vi kan behöva ta ett vattendrag så vi kan tvätta av oss om vi har något på oss. Jag tänker att vi tar oss till den lilla bäcken som skapar den här ån här uppe. Ja, det låter bra. Ja. Jag vill slå en överlevnad överhuvudtaget här. Jag lyckas skitbra i alla fall på min vård. Ska alla slå överlevnad? Ja, den som leder vägen typ. Ja, inte jag. Det var du som sa att ni skulle till ån. Jag kan slå överlevnad. Några minus? Jag säger vart vi ska därför att jag är kommendör, va? Ja, just det. Får han extra plus på det slaget för att jag ger bra befälskap? Egentligen borde han egentligen bara få minus här i skogen. Men det sa jag för sent. Ni hittar det var mitt goda befälskap. Ja. Det är det. Jane, du har svårt att sätta fingret på vad det är, men ni har ju någon påverkan. Eller du har ju inte hört så mycket av de andra vad de beskriver hur de upplevde, men ditt allmäntillstånd är väldigt påverkat. Det kan vara lite vad som helst. Du vet inte någonting som med kanske chocktillstånd kombinerat med någon sjukdom, kombinerat med bakfylla. Grupppsykos. Alltså ja, psykos är nog bra. Ja. 2 lyckade på grejer vi hade kunnat spekulera fram själva. Ja, du har inte erfarenhet av det här. Du har inte läst om det här. Nej, grupppsykos. Och att vi är påverkade av någonting, säkert något kemiskt och som slår ut på grupppsykos. Du kan nog utesluta saker det inte är i alla fall. Det är inte någonting du varit med om och det är inte något biologiskt, kemiskt stridsmedel du har läst om. Det är ingenting som jag har läst om. Biologiskt eller kemiskt. Jag har aldrig varit med om det här. Jag har aldrig sett det här. Det måste vara deras nya... Ja, det är inte bra. Men om det inte är kem liksom, alltså det här är så som jag mår. Det är ju inte radioack i alla fall. Alltså, de håller på, eller de har utvecklat någonting helt nytt. Fruktansvärt. Vad skulle det vara? Som någon omvänd agent orange liksom. Ja, det måste vara det som påverkar oss på något sätt. Men det kan ju inte hålla i sig för länge, så jag tänker om vi tar oss till vattendraget och kvicknar till nu över natten och så går vi ner och räddar bilen imorgon. Ja. Är ni med på den planen? Det
låter bra. Men vi behöver egentligen komma åt bättre masker. Vid något tillfälle. Ja, det behöver vi ju. Men vi har ju mer akuta problem nu. Nej, det är helt sant. Det är helt sant. Det enda jag säger... Ja, jag vet. Det enda jag säger är att de ryska trupperna i området borde ha de maskerna vi behöver. Jag tänker att Weiner har ju sin overall också, så hon kanske kan gå ner och reka imorgon. Jag kan låna ut den. Jag måste vila min fot lite så jag kan springa sen. Du känner att du behöver lappa den även det du funderat på gnagt dig den behöver lappas också. Hur mycket är det kvar av den här rörmotortypen vi... Ja, den har ni kvar, ja, precis. Ja, det är väl en halv rulle kanske. Efter att vi har lagat den här uppenbarliga läckan. Ja. Ja. Ja, men vi kan nog laga din, eller du kan nog få laga din sån här teknik, din sån här overall över natten. Men vi måste ta oss upp till vattendraget först. Då kommer vi undan lite. Kommer undan från den här utsattheten och vi kan tvätta av oss ifall det är något som sitter fast på kroppen. Granskog är bra. Slå läger där. Under en tjock gran, då blir vi skyddade för regnet med. För att ta i den här rutan hit då i tät skog i ett tillstånd så tar det nästan ett helt skift. Så att det är sen natt och det börjar bli morgon när ni kommer fram hit till det här vattendraget. Även med hundens draghjälp liksom. Ja. Ni kan inte röra er i full hastighet. Dels på grund av sikten i skogen och dels på grund av ett tillstånd. Så jävla trött nu. Ja, ni är väldigt trötta. Ja, vi måste tvätta av oss och sen sova. Men det börjar släppa lite nu när ni kommer fram mot vattnet faktiskt. Ja, men vi sätter upp ett tillfälligt enkelt läger. Lite granris och grejer under en gran och försöker få så mycket vila vi kan liksom. Det blir väldigt spartanskt, men i gengäld så kan vi vara mitt inne i ett bröte där ingen kan se oss. Vi behöver inte hålla på med vakt och grejer utan alla kan ju sova. Och så får vi väl krypa in till och hålla kroppsvärmen liksom. Eftersom vi inte kan göra någon eld. Vi har ju hunden med så vi får väl hoppas att den vakar lite över oss. Det räknas... Ja, just det. Men jag tänker att vi lägger oss i ett riktigt bröte så att alltså inte i närheten av någon väg eller så utan att vi verkligen kommer undan. Jag förstår. Se om vi tar upp. Ja, det är väl att jag ska göra ett slag här då. Det händer ju saker när man gör sån här läger också. Det var inte en tärning. Hur ska man tolka det? Varför har de med sånt som inte är säsongsberoende? Vad är det för årstid? Oktober, va? Det blir lite frost på nätterna här i alla fall. Ja, det är slutet av oktober. Ja, det är egentligen så är det en stor svärm knott och myggor, men det kan inte riktigt vara gångbart i oktober här, tänker jag. Tycker inte jag heller. Vad ska man ersätta det med så här års? Men alla insekter har gått och lagt sig. Regn. Något som är stressfullt. För ni får... Ja, men intensivt regn är väl lämpligt kanske. Så att vi inte känner oss torra. Ja, det behöver inte vara djur eller sånt, precis. Ja. Ni kommer bli kalla nedkylda ändå, så det är väl... Ja. Det kan bli till och med hagel eller någonting, kan jag tänka mig. Så typ en skada. Smattrar på. Helt enkelt. Ja, precis. Så det ger alla får
For each, ni får slå 2 T6 var. Och för varje botch på dem så får ni 1 poäng stress. Hur väljer man att bara random slå 2? Det är längst ner i chatten så finns det tärningar att klicka på och slå. Jättebra. Är det efter eller före vi får återhämta oss från stress? För jag är ju helt i princip redan bruten liksom. Ni kan, när man är stressad så kan man en gång per gång man får stress få någon annan som lugnar ner en och försöker göra ett lugna ner ett slag på samma sätt som man gör medical roll för de som är skadade. Då får man tillbaka så mycket som man lyckas i befälskap. Get the gripe man! Skakar om eller sånt där. 2 tärningar. Vad skulle vi slå? Bara 2 random? 2 T6-ar. Du får ingen stress. Inte Drew heller. 2D6. Hur fick man in att det skulle vara 2? Däremot Tom, det är just du som får en stress. När du trycker på tärningen så ändrar du bara till 2. Och det går inte att pusha där. Ni märker att jag ligger helt apatisk och bara ligger och kramar på hunden igen bara och säger till den att det kommer bli bra det här, det kommer bli bra det. Och när ni pratar om ditten och datten och frågar vad vi ska göra imorgon och sånt så svarar jag inte på tilltal. Liksom. Jag bara ligger och liksom, nästan katatoniskt pratar med den här hunden igen. Om jag ger honom Drews Snickers tror jag att det kan få upp hans moral om jag tänker vårdmässigt liksom. Lite energi och gott och... Ja, det är väl en välmåendekänsla blir det såklart. Men ni kommer inte kunna läka någon stress eller skada alls i natt. Så länge ni inte har tickat för alla de här statuserna för välmående. För ni kommer inte kunna sova utan att bli nedkylda ikväll. Utan att göra en eld. Och då kommer ni inte kunna läka varken stress eller skada. Men man kunde ju det om någon komfortade en, sa du ju. Ja. Det är det hon ska göra. Hon frågar om det går att göra så. Okej, jag tror det precis. Då slår du befälskap. För det är det man gör för det här. Vad sa du att jag ska slå? Befälskap och försöka komforta. Inga problem. Befälskap. Nej, jag tror det var övertalning. Det var ju annorlunda. Då kan det bli problem. Vi kollar. Har jag någon mod? Jag tycker du kan stå i övertalning. Det passar situationen bättre. Vilket? Övertalning? Ja. Det passar din karaktär bättre också. Ja. Jag övertalar dig till att må bättre. Har jag någon mod på det? Är det +1 för en Snickers? Nej, nej. Men du får ingen minus, får du inte. Okej. Men skriver du upp Snickers? Men du får tillbaka 2 stress rakt av. Vad sa du? Du får tillbaka 2 stress rakt av. Oj. Och hon var väldigt övertalande här. Tack Whiner. för bjuder du på det? Du kan säga spela lite vad du säger till honom. Alltså, Dirtman. Du är... Fasken, du är så jäkla bra boss här alltså. Du bossar runt oss jävligt bra och du har såna klockrena liksom, det säger du bara. Alltså vi lever ju tack vare dig och vet du vad? Den här har jag sparat till dig. Den här. Den här förtjänar du. Nu är det faktiskt, nu kommer du må bra av det här. Det här... Du ser nästan en tår som trillar, eller du ser faktiskt en tår liksom. Till och med lite varm så att du kan känna den darrar med underläppen så här. Nej, och du ser att det är när du säger att det är min befälskap och alltså med det är en Snickersen liksom, den håller jag i liksom, inte så intresserad, men det här mitt befälskap, att det är bra liksom. Och att det är på grund av det som vi är levande liksom. Ja, precis. Jag menar till och med hunden lever. Jag menar man kan ju inte lyckas bättre än att hålla liksom en hund levande. Hunden borde ge +1. Jag kastar mig över dig och håller om dig och hulkar lite sådär. Ja, jag klappar på. Som att jag inte vill att Drew ska märka att jag gråter.
Men du känner att det rinner lite i halsen på det så här i tårar. Alltså, Drew försöker hålla ihop sig själv och försöker undvika att ingen ser att han sitter och skakar typ. Jag bjöd bort hans Snickers här nu. Men... Det värsta. Men du, har du maxat stressen menar du? Nej. Jag är bara väldigt nära. Ja. Du vill bara att man ska tycka lite synd om dig. Jag har mycket stress. Han vill också ha kram. Ja, men ser jag det eller? Kom in här Drew. Du är så himla viktig du med. Alltså Ja, men det kan du faktiskt... det kan du stå i för honom också. För att han har ju fått stress. Ja, är det en övertalning då? En rally, det är command egentligen. Men du kan köra övertalning. Det passar bättre när det inte är strid. Alltså jag tror minsann att jag håller på att dela upp den här snickersen i 4 lika stora bitar. Och så ser jag liksom hur vi har en varm stund där även om haglet faller genom granen så ser jag en varm stund där vi liksom delar menande blickar och liksom har lite värmeblicken nu när vi... Ja, det finns hopp i alla fall. Och innerst inne tänker jag på grund av att jag har så bra befälskap. Ja, men det får du mod för såklart. Du får tillbaka stress. Och berätta hur du gör mot Drew här nu då för det här. Att lyckas trösta honom. Ja, men alltså, eller stabilisera honom. Kom in här. Alltså, fasken Drew. Vi har ju verkligen klickat med en gång. Alltså jag är så tacksam över att du är med här. Alltså, det är så som du hjälper mig så himla mycket. Alltså hade inte du hjälpt mig så mycket som du har gjort så hade jag hade ju kraschat. Alltså du är så grymt viktig i gruppen. Alltså hur du höll upp mig där vid kyrkofönstret. Ja. Och hur... Vad synd bara att vi inte räddade barnet. Ja, alltså, men alltså... Du räddade barnet, Drew. Det var bara ungen slet sig och ville springa in till sin mamma. Alltså, det är klart att ungen hellre springer in till sin mamma än att springa med en främling. Men Drew, det är inte ens säkert att det var ett barn. Vi fick en psykos. Vi kan ha inbillat oss vad som helst. Ja, det värsta som kan ha hänt nu är att vi har skjutit oskyldiga där borta för att vi fick en psykos. Ja, det får vi verkligen hoppas att vi inte gjorde. Alltså, så jävla modig du var som bara sprang in där i kyrkan med bara en pistol. Det där modet alltså. Och bara pong! Direkt! Vad hjälpte du mig igen med snubben som hoppade på mig? Du vet vad du sysslar med alltså. Det ser jag på dig. Jag ser det. Du vet. Det är sant i och för sig, jag har varit med innan. Du kan det här, det märker jag på dig. Du är ingen rookie. Okej. Ja. Här, ta din bit av den här filmen. Vi behöver en liten kick så vi kan sova i natt. Skåla på den. Skåla. Skål. Ja. Säger hunden. Det är giftigt för dig. Ja, men jag har en burk här också. Kan äta lite med. Ja, det behöver huttra väldigt mycket där under natten och det blir svårt att sova. Dagen gröjer rätt tidigt och ni försöker sova på morgonkvisten här när solen går upp. Det är svårt och ni har inga riktiga liggunderlag och sånt med heller. Ni får värk i kroppen och kallt och huttrar och försöker värma varandra. Men ni får lite vila får ni. Men ni är mer mörbultade nu efter det här än vad det var tidigare. Däremot så börjar huvudet klarna lite mer. Ni har inte längre den här till tjutande ljudet och ni har inte det här dämpande, mufflande effekten och
ni får klara tillbaka hela er syn och dagen gryr så känns det som en helt ny bra dag faktiskt. Vi känner er bättre till mods än igår. Fy fan, jag är så jävla kissenödig. Men man vill fan inte dra ner brallan i den här kylan liksom. Nej. Det är väldigt kallt. Det var nästan så den frös av när man hängde ute. Nej, men lite frukost kanske? Ja, jag tror det. Frågan är hur mycket vi har. Alltså, vi hade väl några portioner borta i bilen, men jag vet inte vad jag har i min ryggsäck här. Jag har markerat om det är ryggsäcken lite. Jag tar fram ur min ryggsäck en ration. Ja, jag tar en med. Ja, det får man göra. Inte så mycket att göra. Jaha, är ni beredda så tar vi oss tillbaka och försöker ta reda på... Ja just det, vi ska laga din dräkt först. Vi lagar din dräkt då, Weiner. Så att du kan... Jag kan hjälpa dig. Gå lite närmare än vi gör liksom, utan att ta reda på om det är liksom en fara. Jag har en del grundläggande kunskaper i att kunna hjälpa dig. Ja, nej, men då så. Då hjälper vi till. Ja, jag hjälper dig. Så lägg till en tärning från mig då, för jag har också skill i det, fast jag är väl lika dålig som du. Är det teknik? Ja, kör på det. Yes. Och så lägger jag till en tärning för... Tärning för att vi hjälper till. Vi är fler som har teknikskill. Ja, det kan ni göra. Precis. +1 eller lägga till? Det är många som hjälper till. Om alla hjälper till så blir det +2. Ja, men då hjälps vi åt allihopa. Ja. Nej, okej. Så mest 3 kan hjälpa till. Nej, men då är det vi 2 som har skill då, antar jag. +2 då, helt enkelt. Men titta. Ja. Du känner att du har lappat ihop det så gott du kan. Den här dräkten. Det här ser bra ut, ja. Du har ju aldrig använt sån här dräkt själv. Drew. Weiner vet om att det krävs lite preparationer och sånt och kunskap och skolning för att sätta på sig det rätt och använda det rätt. Ja, nu kan du nog... Nu är det nog fixat, Jane. Ja, ska jag ta på mig den då? Då får du slå ett teknikslag. Jag har ju inget i det, men jag slår den då. Kan jag hjälpa henne? Ja, vi hjälper henne att klä på sig allihopa. Ja, det kan ni försöka hjälpa allihop som har teknik då. Är det modifierade då? Då får du +2 om alla hjälper till där. Ja. Många kockar resulterar i... Ingen lyckad. En halvmedioker soppa. Ja. Men tack för hjälpen då. Du känns som det sitter lite... Det är lite fel. Det här är nog inte så det här det ska sitta. Nej, men jag får gå och sen rätta till det när de inte ser. Jag tror inte skada den här team spiriten du har byggt över. Ja, precis. Men... Nej, men vi har väl ambitionen att gå och rädda vårt fordon. Och se om det är så att vi har ställt till med någonting där eller om det var dummingar vi... Smyger ni tillbaka samma väg som ni... Ja. Sprang ut, okej. Jag tänkte att jag sätter hunden på att följa vårt eget spår så att vi inte liksom går helt kajko. Då har vi den kvar här, så precis. När vi väl har lyckats få tillbaka vårt fordon och fixa till det så måste vi måste sätta stopp för det här. Ja, vi får väl se vad det här är först innan vi bestämmer oss för om vi ska sätta stopp för eller inte. Vi kan ju faktiskt ha inbillat oss allting. Inte allting. Sant, men jag tror vi behöver nog ta oss till Skin Scatterberg.
Oavsett vilket så finns det ju en stor risk att, alltså även om det här vi träffade på är någorlunda riktigt, eller om det är något vi har inbillat oss, så har vi ju kanske skjutit folk. Så ingen kommer ju vara vänligt sinnad där borta. Nej, det är vi sant. måste ju förutsätta att folk ser oss som fiender. Ska jag gå in dit själv då? Nej, vi kommer vara med dig, men du får gå längst in mot eventuell smitthärd eller vad det nu kan vara för någonting. Vi får improvisera, vi har ju egentligen ingen aning. Målet är att rädda bilen. Kan vi undvika folk så är det ju jättebra. Det var ju ett litet garage där till vänster där vi hittade tejpen. Förhoppningsvis så kanske vi kan hitta något mer där och laga däcket. Jag försöker rätta till dräkten lite när jag går här lite i bakgrunden. Så här, dra lite på stegen när vi är på väg tillbaka. Nej. En tärning. Ja, nej. Du gjorde nästan värre. Ja. Det gick inte att pressa den. Du får inte tillbaks det. Du försökte rätta till, men du blir en stor glipa istället. Och du vet inte riktigt hur du får tillbaks det. Men kanariefågeln har stannat. Vänta lite nu. En gren drog tag i dräkten här. Kan du fixa till? Okej. Jag kan försöka hjälpa dig här. Lägg till, jag hjälper till också då. Ska jag rulla eller ska jag ge in? Nej, du får rulla. Jag står så här. Ett teknik. Fixa mig. Med +1. Okej. Ja, precis. Det sitter bra nu som det ska göra när du lär dig på utbildningen. Bra. Då smyger jag fram. Ja, dra fram karaktärerna. Gå ett steg i taget med pilarna så hänger vi på liksom. Nu är vi i bilen. Ni hör snyftanen och gråt där inifrån kyrkan. Det ligger ett lik här på vägen som ni ser, va? Och det ligger ett par lik utanför där med blodpölar. Fan, på vägen låg det inte igår eller? Nej, inte vad ni kommer ihåg. Alltså... Är hon naken? Nej. Ska vi se om vi kan hjälpa någon igen? Vad fan, vad var ordern? Vad var det har Dirtman sagt en order? Det går att prata med varandra på det här avståndet. Han är där borta, fråga honom. Kan inte du göra det? Jag håller på och muschar här runt för att se om det går att komma in i garaget. Jag har ju bara lagat bilen i åtanke. Det är inte så mycket till garaget, det är så det är nedbränt och det var tur ni hade hittat en hel tejprulle. Det finns inga gamla bilar utanför eller däck som Jo, det finns en gammal bil som är rätt renplockad utanför. Men inga däck bara. Vi fick ju punka. Slå ett slag, men det är ju otroligt att det är samma däck som på militära Humveen också. Vad för slag? Slå ett turslag. Slå en T6. En T6. Nej. Hitta bara ett cykeldäck. Nej, inte ens det. Däck är hårdvaluta här. Ett ventilgummi. Ja. Jag ska gå fram och kolla den här kroppen. Du kan ju slå någon spana på den kroppen om du vill. Ja, jag hjälper till då. Lägg till en tärning och spana med. Nej, jag bara... Jag är så jävla var det med hjälptärning? Ja. Eller en på modifiering.
Men på modifiera, det är det. Man får inte fler tärningar. Nej, men hon ser död ut, märker du. Jävligt död, säger jag. Ja. Micke. Var hon dött? Ja, ta oss fram. Är det något synligt hon är dött av? Liksom skjuten? Ja, det är väl rätt uppenbart. Det är blodspår, bilspår över henne. Har ju blivit överkörd. Jane följ med här bara. Tänk inte på det. Jag flyttade dig. Det är tur att du är skola. Varför rörde sig min? Ja, förlåt, jag råkade flytta. Jag tänkte flytta på kartan. Ja, men dig kyrkan, Jane. Okay. Jag smyger här ut med tälten. Ja, det ligger på döingar här också. Är det tält? Ja, det är det nog. Går du in och kollar? Okej. Han jag sköt i armen här, är han död också? Ja, det ligger 2 döda kroppar här. Varav en är han jag sköt i armen. Ja, och ja, precis. Och en säck med bröd här också då. Men utan mask. Ja, jag behöver inte säga att vi har maskarna på oss allihopa. Det hoppas jag är underförstått. Ja. Det är så som ni sov i dem också. Men det är svårt att göra. Men här i kyrkan så ligger det en bunt kroppar då. Och det verkar inte se ut som de gjorde igår. Herre, jag har ju inte varit här inne. Jag har ju bara hört er beskriva. Herregud, vad är det jag ser? De är rätt pepprade här, kropparna, om skottskador. Och det är en rätt grotesk syn det här också, så jag tycker nog att alla som går in här får en stress. Får jag det med som är lite Rakt av får ni en stress av den här scenen. Okej. Ser det ut som att det har kommit in en patrull och avrättat civila här, eller? Typ så, ja. Och det sitter ett barn och snyftar över är det samma ett unge? lik. Nej, gud. Inser vi att det är vi som har gjort det? Och när han ser er så får han panik och springer till motsatta sidan och öppnar dörr och springer in i bakom. Alltså jag går fram till ett lik och kollar tänderna. Nej, det är inga slipade tänder. Varför sköt ni de här? De attackerar oss. Okej. Ja, vi får söka igenom dem. Men vi får vara snabba, för det kan ju fortfarande vara så att vi kan bli påverkade av det som var här i natt. Så det här är vad gasen gör. Den gör att vi ser fiender där det inte finns några. Ja, det var nog korrekt. Sök igenom varsitt lik här nu, så drar vi. Daniel, jag kollar alltså de som jag inte sköt. Är de skottskadade? Det är fler som är skottskadade än de du kommer ihåg att du sköt. Men ser de ut att ha olika, liksom, vad heter det? Att de har dött på olika tidpunkter. Alltså att deras förruttnelsprocess. Slå vård. Nej, fel. Där. Äsch, jag pressar. Går det? Ja, du har alltid pressa. Om det inte båda slagen är... Ja, men där. De ser... Det är några timmar sedan de dog. Sen som... de har väl fått likstelhet i alla fall. Och det släpper ju efter ett tag sedan. Annars. Men att allihopa... ligger det? Det ligger 4 lik. Ja, det ligger ett barn också. Som också är skottskadat. Mm. Men jag kollar mitt mag. Jag försöker räkna mitt mag här nu, för jag kan ju inte ha skjutit så här många. Du saknar fler kulor än vad du för dig att du sköt. En stretch för övrigt, det är en längre tid, eller?
En shift är det längsta, det är 4 shift på en dag. En stretch är minuter och en runda i sekunder. Okay. Jane, varför tar du sån tid på dig? Sök igenom liket, sa jag. Vi ska inte stanna här längre än vad vi... Du kan inte hålla på och dröja. Nej. Okej. Jag går fram och petar lite på ett lik. Hittar vi något sådär uppenbart? Slå en spana här då. Kan jag behandla det här som en brottsplats och undersöka den mer i detalj? Det låter väl genialt. För i så fall kan jag använda min trait. Ja, det kan jag göra. Precis. Ja. Ja, det är precis som Dirtman sa, så känns det som att någon har avrättat de här. Och jag vet inte om du vill göra kopplingarna där själv i... Ja, jo precis. Jag tror jag listar ut det. Eller om du vill göra det, tänker jag, om din karaktär vill göra den kopplingen. Antagligen så tror ju Drew att det är han själv och Jane som har skjutit dem här. Framförallt Jane när hon öppnar eld med sin automat. Hörni, Hittar vi kan inte ni två gå ut från kyrkan en liten stund, så ska jag försöka se om jag kan få vett i det här barnet. Jag tror att det är olämpligt om ni två närmar er det. Okej. Ja, det är jättebra order. Jag följer den med en gång. Jag går ut. Hittade vi någonting när vi undersökte förresten? Något speciellt? Ni hittar mat och vatten här inne i kyrkan. För det tar vi gärna med ut i så fall. Ja. Gå och kolla tälten, kanske man kan göra. Jag tar mig in i kyrkan åt det hållet där barnet försvann. Ja. Och försöker se om jag kan så vänligt som möjligt ta mig närmare, liksom försöka närma mig den. Om jag har någon aning om vad det har gömt sig. Hey kid, where are you? Nu får du slå en spana här. Don't be afraid. You don't have to be scared. I'm American. You can trust Americans. Look how cute hats I have. Var spana där. Jag får inte använda min sån här övertalningsgrej eller karisma. Du måste hitta först. Men du ropar efter honom. Det kan du göra precis. Slå någon generell övertalare då. Om du vill. En övertalare eller karisma? Det är ju övertalare, så får du med karisman där på köpt. Ja, men titta. Då går det ju mot hans motstånd och modifikationer för det hela. You don't have to be afraid. Come on kid. We're here to help you. We have food, we have water. You don't have to be alone here. Come on. You don't want to be alone in this scary place, do you? Ja, det är ingen som kommer fram. Listen, we are going to leave from here now because it's something strange here that makes people sick and evil. So I'm going to walk out from this church now, and we are trying to leave. And if you want to join, you're welcome. But I won't chase you, okay? We are nice people. It's just that something made everybody angry and evil. So I'm walking now, okay? Jag ställer fram lite av en portion av vattnet och en portion av maten vi hittade där. Ställer fram det synligt så att barnet ser det liksom här i mitten av kyrkan. Okay, take care. If you change your mind,
feel free to come. Bye and good luck. Inte säkert ungen ens kan engelska liksom. Hur stort barn var det ungefär? Ja, det var nog en 7-åring. Kan du tänka dig? Då kan det engelska. Nej, inte på 80-talet kunde inte folk det. Vad idag? Hur mycket mat och vatten fick vi med oss? Ni kan slå en T6 vardera där. Eller ja, T6. Slå då en för vatten och en för bröd. Fast jag bör nog inte slå för jag botchade ju. Eller jag lyckades ju inte hitta något. Nej, men det finns ju här i kyrkan. Okay. Det är rätt fint. Slå en T6 för... Det är ju inte vatten för det är förgiftat vatten. Så att det är... Den här spriten och brödet är det. Ja, så det är 4... Eller det är ett antal spritportioner, va? En T6 sprit, eller? Yes. Spritvasker och så många 4 och 3 brödpatroner. Är det någon av den här maten vi kan äta på studs så att vi har ätit? Eller ja, ni kan ju sätta ner och äta det. Det är brödet och spriten. Om ni känner för... Nej, jag har ingen aptit nu. Nej, vi väntar. Sätta ju liken här och käka lite. Det känns ju fräscht. Nej, men laga bilen, va? Ja. Vi... Kollade du tälten här, Jane, eller? Ja, det var tanken. Ja, men det var det gemensamt med det här då. De olika ransonerna finns i. Men inget annat som kan vara nyttigt att laga bilen med? Nej, vill ni spana resten av byn, eller? Ja, det kan vi göra. Ja, det känns som att vi måste det. Vi behöver ju ha bilen för att ta oss vidare, liksom. Ja. Men alltså, vad fan, finns det sovsäckar och liggunderlag och... Ja, det finns det i kyrkan, precis. Ja, sånt. Men det har ju ni i bilen också. Ja, okej, men ett tält har vi inte. Nej, det är nog ingen som har tänkt på det. Har ni sovit i bilen? Jag funderade just på det. Vi har ju gått lite för slapphänt på det där. Vi får nog köra lite hårdare hur ni faktiskt sover. Ja, fan, man sa att vi hade sån här grundutrustning och så när vi gav oss iväg. Jag tror inte ni har det faktiskt. Rafsa till ett bra tält då. Så ni kan ta med tält här? Nej, det stämmer. För det var någon som valde tält som utrustning. Så var det, ja. Då kanske vi tar oss och sånt här. Ja, vi plockar på övernattningsutrustning. Och mekanikern här, han har ju verktyg med sig. Ingenjören. Han som höll på med prylen. Då skriver jag upp verktyg och sovsaker liksom. Det kan ni dra över från utrustningslistan. Men jag tänker vi behöver nog avsluta här. För klockan är 8. Ja. Vi hade lovat. Så det är här vi fryser. Hur känner ni efter den här sessionen här annars idag? Jag tycker att det har varit spännande. Ingen som protesterar i alla fall. Det kan vara lite känsligt. Nej. Jag tycker det var lite jobbigt i slutet där, men ja. Det händer väldigt mycket, helt klart. Det är härligt. Ja, sen är det lite skönt att vi, för det har varit så mycket åka, slå liksom. Ja, ni ser ryssen, vi undviker så. Nu har vi fått chansen att rollspela lite, alltså vi har fått chans att liksom undersöka något och inte bara... Vi har ju varit försiktiga så det är ju lite vårt eget fel, men det har känts som att det har funnits lite spel, inte bara upptäcka liksom. Det är bra. Ja. Och vi har fått chans att spela lite mot varann idag med. Det har vi knappt hunnit innan. Det är ju lite sådär också att någon ska ta kommando. Det ska vara military chain. Sådär. Det minskar ju egentligen gruppdynamiken när man spelar rollspel, tycker jag. Jag försöker poängtera det att... Men det kan ni spela på själva, hur ni gör i er grupp. Men generellt sett så har man inte... Det är ingen klar hierarki eftersom det inte finns en militär struktur kvar egentligen. Det finns ingen ledning. Men det bestämmer ju varje grupp för sig. Men
de kommer inte kunna ge er befäl rakt av eftersom det inte finns en militär organisation kvar. Ja, men man har ju tagit på sig det lite själv och... Men det är ju ni tar det och om ni går med på det lite. Precis. Ja, det känns ju dumt att som nykomling börja mopsa upp sig för mycket. Liksom. Ja, det är ju egentligen lite samma sak för Drew, för att det är ju liksom Dirtman och Henry som är... Ja, det är vi som är grundtruppen liksom. Vi var ju 4 pers, 2 har ju bara liksom så här traskat iväg och jag tror att Dirtman har liksom tagit det som att det är desertörer som inte tycker att han är en bra ledare. Så. Men sen är det bara det är du som... Han har nog gått och muttrat och haft dåligt samvete för alla avhoppare hela tiden. Liksom. Jag tror dessutom att det är du den enda som har befälskap också, om jag kommer ihåg rätt, va? Så det är du som skriker högst, även ifall du inte har graderingarna nödvändigtvis bör vara högst, så är det du som ger mest kommandon och folk lyssnar på dig. Nej, men det känns, det har varit spännande, så det är också kul med när man liksom nästan tror att det är Call of Cthulhu man spelar helt plötsligt. Jag börjar bli lite fundersam. Man är väl lite skadad av andra rollspel och sen så här, nej, det var bara att du ballade ur och sköt ihjäl massa oskyldiga. Jag hade nog föredragit Cthulhu-monster alltså. Ja, det är inte roligt att inse att man är ondskan liksom. Nej. Men jag började misstänka det redan i början där när vi gick in och wrappade det första gänget där. Liksom, jag insåg då att vi var på fel sida den där fina gränsen. Men vi är inte härifrån än, så vi kan ju inte fråga spelledaren vilka de var än. Jag går och väntar. Ja, det är inte riktigt undersökt klart heller. Men det får åter nästa gång. Tack för mig. Och här tack är det ju vatten. Nu är det faktiskt folk som kan titta på det live och så. Det får väl komma igång med klippningen och de andra avsnitten. Det här var session 6 och nästa vecka så kör vi nästa omgång. Då hoppas jag att Henry är tillbaka också. Jag hoppas vi